Vi har varit så heldige nå att få vara pilotbesättning för Nofence I 2019 och det har varit en artig resa. Välkommen till Bjerke och Opaker gård. Vi befinner oss I Grue I Hedmark. Jag heter Arne Wilhelm Omsted, jag 43 år och driver en besättning med Angus och Hereford köttdjur. Det har vi gjort nu sedan 2010 och har efter vart byggt upp en besättning på rätt I underkant av 100 djur med stort och smått och bägge kön. Vi köpte 25 klaver som vi nu har brukt genom hela betesäsongen. Vi har beita I utmark på egen egendom och erfaringene har varit överväldigande positiva. Detta där, det är jentene mine och de må ju passa godt på. Jag har ju flera jenter också så det är inte det, men detta här det är de som har gått I utmarka nu I sommar. Och jag kunde inte hänga på de någon sån strömapparat utan att jag testade det själv så måtte liksom pröva den själv alltså det luggar ju lite grann men det är ju bara 3000 volt så det funkar ju fint. Så kommer det först ett ljudsignal och det var vad är det här för något? Och så vi som inte ja vi prövar att gå lite mer ut ifrån gränsen och så kommer ett lite rapp och så bara tjopp tillbaka igen. Rygger om 3 meter och så är det bara att fortsätta beta. Så dyrevälfärden den upplever jag som dyrejer och väldigt glad I jentene mine. Jag upplever att den är gott I varetatt och hade det varit så att jag så att de blev rädda eller att de hade smärtor så hade jag aldrig I världen hängt på de klavarna här. Vi säljer kött under eget märkenamn både till våra egna restauranggäster på Opaker gård och till direkte kunder genom Angusunionen som vi äger. Och då är det väldigt viktigt för oss att vi kan dokumentera och visa till att djuren har det bäst möjligt genom hela säsongen. Hos oss kör vi en ren grasfoderstrategi. Vi har Hereford på morsida och så har vi Angus på farsida. Och genom det så får vi roliga fina djur som har evne till att utnyttja graset på en väldigt bra måte. När de gått I hela sommar med systemet och de håller sig där de ska vara. De utnyttjar utmarka på en fantastisk måte. Och jag ser att de har det bra.